Are you ready? Are you ready? <laughs> Let's get ready to Nej. not be humble. <laughs> Ska vi? Ska vi? Ska. Ska. Are you ready? <laughs> Så skrek. En tränare omkläddes rummet en gång och fick inte med sig laget at all. Eh, vi behöver inte nämna några Varmt välkomna ska ni vara till Hunden, Katten, Glassen avsnitt 57. En podcast som gör sig samma med mig, Pontus Mattias Bjärsmyr, Tobias Hysén och Idur Liv. In på hkg.idunliv.se och signa upp så hjälper du både din familj och IFK Göteborg. Så ni kanske hör innan här nu så var jag på 50-årsskiva här igår och rösten har fått sig en törn. Matchen idag var bara ren glädje. 4-2. Mackan. 2 plus 1. Mukolli, vad han? plus va? Ja, va? Santos? Nej, vet du, inte Java, Bjärs. Vet du vad det här är? Nej. Åh! Oh. seger är segerölen. Vä vänta, vänta, vänta på mig, Tobbe. Vänta. vänta. Oh. <laughs> oj, oj, oj. Oh. <laughs> Vet du vad man får med min seger väl? Mm. Stora åkbandet. Ja, just det. Det har ni pratat ja, om en det del kan också. De, Nu kan de lägga ner det. Här. skit jag orkar. Vi tänker inte ens dra där. Gubbar! Santos med, med några poäng också såklart. Det var första gången i år det var riktigt stäm i frontröjon va? Ja, det var väl... Uh först ja, ja, kanske så. Sen det är klart att de har haft vissa anfall så, som har varit bra. Men idag tycker jag liksom det var farligt många gånger. Även exklusive målen. Så äh, Jävligt sköj. och Visst, jag har väl kanske haft fel då efter Santos sjunde match. Att han kanske är lite offensiv. Men jag kan, jag kan väl se framför mig också att han kan slå de inläggen som även Som ytterback sen också. Äh, men äh, Kul eh, för honom att göra sist och Mackans första mål är ju, det är sånt vi inte vanligtvis får se i allsvenskan. För det han gör med ytterbacken där borta, det är eh, ur ett fotbollsperspektiv, eh, jag ska inte säga porr, men ja, typ så. Oh, det är alltså också ett jävla inlägg faktiskt. Ja, det är det. Absolut. Ja, men det, det, det är så roligt, Björk. Nu gör han ändå två ass och är bland de bättre på plan. Men du ska ändå in och hitta något litet som, som trycker ner Santos lite. Det det, det vi ska inte jämföra med för det, mycket. Det har vi lite men, när, när gjorde... ja, det var väl inte gjort? När gjorde du? Det var väl en helgardering. Du hatar ju men... Santos. Det har du ju sagt här nu i sex, sju Nej, avsnitt. I så. Ja, Tilda varit inne och likat någon bild på honom? <laughs> Nej, <när man frågar. laughs> <laughs> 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 men däremot så... Tycker jag och det tror jag och tycker fortfarande och kommer göra det tills den dagen han spelar där. För mig är det fortfarande en ytterback även om han gjorde två assist idag. Och han var bra, det sa jag ju. Jag sa att alla tre där uppe var bra. Så det är liksom ingenting så. Jag sa ju där att jag fick ge mig att han faktiskt var bra nu i det offensiva. Men jag tror ju... Här, men... Här, ja precis. precis <laughs> ja, Okej, okay, men då kan man ju inte säga någonting. Då kan vi lika väl lägga ner hela podden. Liksom. Jag tror så här. Kolla vad kränkt är nu. Jag vill, bara ha, jag, vill bara, <laughs> ja, jag vill bara ha det klart så här. Jag vet. ett försvarstal ja, nu. 45 nej, men minuter. Jag vill bara så här. Jag vet att jag pratar mot Glenns pojk och jag vet att jag kommer förlora i, i massan. Liksom, det vet jag. Men lyssna på det här. Så här. Han kommer kunna göra inlägg från sin ytterbacksposition också. Det är inlägg till Mackan. Det är en klass. Och Mackans rörelsemönster är i en klass. Det var det jag sa. Jag sa inte att han var dålig. Tvärtom. Han var jättebra idag. Men jag tror att han kommer vara bättre. Som ytterback. Över tid. Tack och hej. Du har fått fyra minuter kvar. Ja, jag vet. Men det är ju så här. Ja, men det är ju så här. Vi har, den har ju varit. Tobbe har tyckt ena saken och jag har tyckt andra. Pontus är som vanligt. Han tycker ingenting. Och då är det ju så här. Nu står jag bara upp för det jag säger. Och jag säger, där får man ju lägga sig platt då. Ja, han var bra denna matchen. De andra sex matcherna. Har det varit super? Nej, det har det inte. Och där vill ju... Då tycker jag i den matchen han spelade ytterback. Att han var mer stabil och mer så här... Alltså att han verkligen ser ut som en allsvensk spelare. Det tycker jag. Jag vill bara korrigera det där lite. Mattias mm -hmm. tycker en sak, Tobbe tycker en sak och Pontus tycker rätt. är du, du letar efter. <hör> Många från äcken på plats idag. Eh, det provocerar mig lite om jag ska vara helt ärlig. Eh, för jag känner ingen från början som håller på Ecken. Att de nu faktiskt har växt i en hel kortsida, det gör mig provocerad. Och lite, lite... Ja, det gör mig bara provocerad faktiskt. Vad fan hände där? Tobbe, du som ändå spelade i klubben. Det brukar väl vara typ de närmaste sörjande som står där Och till, till spelarna på planen. Ja men om, vi ska, om vi ska ge dem en och en halv minut här nu då och sen gå över till att vi faktiskt vann matchen och, och var jävligt bra. Uh så är det ju så, det pratar vi om ganska tidigt, ja, om vi ska prata om min sida då, att det behövs ju etablera sig i allsvenskan, det behövs vinnas någonting. Så kommer ju, det kommer en generation med fotbollssupportrar som har som Häcken som det bästa laget och alla som är kids börjar ju hålla på de som leder eller de som vinner. Så det är klart att det, det kommer vara fler alltså, det var ju och fler. Fast det är ju vuxna människor de flesta. Jo, men alltså, det, det, är klart att, det är klart att med framgångar och med... Alltså, en etablering i allsvenskan och inte åka upp och ner och det finns liksom, eh, liksom någonting att, att hålla sig fast mot och de bygger en kultur. det, alltså, det ska man inte, det kan vi som blåvita tycka vad vi vill Men Jag tycker Ecken, om jag då nu ska ge dem lite beröm efter matchen idag, jag tycker de har gjort det bra på den fronten liksom. Det är inte så jävla lätt. Vi, vi negligerar och, och liksom raljerar rätt ofta över över antal och hela den biten. och Jag tycker att de gör ett jävla bra jobb där de faktiskt har börjat bli en hel del. Och där har vi slut på, som du brukar säga då, Pontus, Häckenrunket runket för den här gången. Och så går vi över till Blåvitt som faktiskt vann den här matchen 4-2, ledde 4-0 och med lite, lite flyt hade kunnat göra detta till en ännu mer liksom pangafton än vad det faktiskt blev till slut. Eller? fan det är väl en jätteafton. Det är väl en panga... Alltså, ja, fy... men du fattar vad jag menar. När det, när det står 4-0 och man ändå ser... Du ser ju ändå någonstans en match framför dig där det blir 4-5-0. Liksom. Och så till slut så ska man jo, ändå sitta lug. där och vara lite orolig. Det är med det jag Unrolig. menar. Ja, ah, okej. Okay. Nej, det var man väl kanske inte. med tre, alltså, tre poäng in the bag. Uh, matchen startade. Det tog... Efter fem minuter hade Hausner typ dragit. Ja med tre frisparkar på sig något sånt där rätt onödiga. Men ändå har visat att han var där. Är det idag han växte ut och blev den här bindgalne <laughs> alfahanen? Ja, men jag var, var det idag vi fick se han för första gången? Ja, sen var det, inte, det var inga galna grejer han gjorde. Han var ju uppe i ryggen på tight på forwardsen där i häcken. Och det gjorde han ju bra. Sen ibland blir det frispark. Jag tycker inte att det var några galenskaper så. Jag tycker han är en... Bra match och toppar ju det med ett jävla faktiskt fint mål också. Han viker, viker ner den där. Han får inte vända sig om och, och slinna, men jag, jag... Alltså Bobbo -bo på den ja, faktiskt. Ja, galet fint, uh, fint mål. och uh, nej, men jag, jag gillar ju mer det här så här. Sen kommer man ju säkert och förhoppningsvis få se det här galna sen framöver. Men nu tycker jag att han håller på att hitta en, en stabilitet som faktiskt också behövs. Innan du börjar med de här. Kanske lite crazy grejerna. I, i den ordningen tycker jag i massa år som försvarsspelare i alla fall. Och, och det tycker jag han håller på att bygga upp nu då. Givetvis ihop med Gurra som äh, återigen gör en fantastisk match. Äh, räddar oss från 0 och sådär. Men äh, jag tycker det ser bra ut med, med Hausner. Ja, jag håller med dig Björs. Äh, nu är jag ingen försvarsspelare men, men jag har ju mött ett x-antal. Och jag tycker han börjar växa ut till att göra de här lite matchavgörande grejen också. Inte bara att han drar på sig frisparkar och är tuff, liksom, för det kommer han alltid göra. Utan mer också liksom stå på rätt plats. Eh, att, man, att man ska kunna tänka sig att Gurra täcker upp för Hausner ibland, det, det tycker jag man kan ta för givet med tanke på hans rutin och allt sånt. Men Hausner börjar ju även täcka upp för Gurra när det någon gång blir så att Gurra blir överspelad eller Hamna, inte hamna fel, men att, att motståndarna gör det bra. Jag liksom. uh, tycker de två har börjat hitta ett jävla bra partnerskap där bak som, som ser jävligt spännande ut för framtiden. Och även om man släpper två mål idag mot ett av liksom, allsvenskans bästa offensiva lag så tycker jag ändå det ser... Alltså, över hela matchen så ser det ändå bra ut, tycker jag. tycker jag även att plocka ner han lång... Uh... Långe nyförvärvet i, i Häcken. Jag tycker jag att man chan. ser honom i matchen faktiskt. Ja, precis. Förlåt. Jag tappade namnet. Han, han ser man ju inte under hela matchen egentligen. Så att det är ett jävligt gott betyg till våra kära mittbackar. 1 miss då. Det, den här killen. <laughs> där ser man inte så ofta på den här nivån. När han puttar bollen med vänstern när han alltså skjuta med höger. Sparkar av sig sin egen ljumske. Omställning åt andra hållet. Och hade det blivit 0-1 där. Då hade det här kunnat sluta helt annorlunda idag. Så tur är så kommer ju faktiskt Gurra med, med fläket och i vanlig ordning så lyckas han styra undan en målchans. Men där hade det kunnat sluta riktigt illa. Ja, och, och, och där har vi väl skillnaden eh, på Blåvitt i slutet av augusti kontra i slutet av juli kanske. Att eh, i slutet av juli så hade den där omställningen betytt 1-0 och så hade det varit Jättejobbigt. Nu är Gurra på rätt ställe och det är små, små marginaler och små tillfälligheter som kanske gör att han till slut får den där på sig. Men det är någonting, det är någonting som har hänt med Blåvitt under de här senaste veckorna som gör att man får det här med sig och jag tror att det är, jag tror att det är liksom man har jobbat ihop och fortsatt gnugga ihop till det här, att man faktiskt får bollarna på sig nu istället för att den går mellan benen eller på någon och in. Liksom. Nu, nu har vi ett jävla flyt, på, vi kommer väl till det sen. Men, men jag, jag tycker mig se en helt annan... Liksom, en, alltså, de, de tror på det på ett annat sätt och då får man också med sig sådana här situationer. Och fråga mig inte hur det går till, men det bara är så ju. Ja, för att citera Björn, jag tror ändå att de har börjat. Det har ju börjat studsa rätt för nu. De har fortfarande inte ett jätteordnat spel. Det är fortfarande rätt mycket på att man vinner boll högt och allt det där. Men man har byggt det här i, i rätt ände. Man har börjat med försvarspelet och prioriterat det. Nu sitter det på ett jävla fint sätt och faktiskt över hela banan. Man vinner boll högt och allt det där. och så. Idag får man också extremt mycket. Ja, som jag sa innan, stämde de jamma fint ihop där uppe idag. Det är kvalitet i grejerna idag. På ett sätt som jag tycker... Jag tycker nästan att vi har sett det i år på de här, just de här avgörande grejerna också. Ja, men i, i, idag tycker jag ju... Eh, vi har ju pratat mycket om de här första 20 minuterna. Eller de, det har ju alla pratat om. För alla ju sett att Blåvit har gått ut och kört som fan första 20. Och många gånger så borde Blåvit också tagit ledningen de här tju, eh, första 20 minuterna. Men kanske inte gjort det då. Nu... En lägre, det har ju med motståndet att göra givetvis. Men det här är väl första gången i år och jag känner så här på, på Ullevi att ja, men vi startar lite lägre. Vi har ett mycket kompaktare lag. Sen ja, vi vinner bollen kanske längre från Häckens. Häckens äh, från deras mål. Men det är fortfarande lika många, alltså lika få spelare vi ska ta oss förbi när vi väl har vunnit bollen. För de har ju också flyttat upp sitt lag liksom. Och där ser jag en jävla skillnad. Och det är klart att den här diskussionen vi också haft. Ja, det kommer inte vara så när vi möter något sämre lag förmodligen. Så att, att vi inte går upp och pressar. För det vill man ju på Ullevi och vi vill ju det som publik också. Men som det är idag och poängen ska in så tycker jag det är helt rätt att bara köra på detta. För detta funkar. Alltså det har du de gjort nu de här matcherna också, även mot Djurgården. Så, så detta funkar, håll kvar vid det, skit i vilka det är som står på andra sidan. Är det Mjällby? Ja, men fan låt dem ha bollen. Gör som Elfsborg. Elfsborg backar hem hemma mot Mjällby. Förstår ni? Det är liksom, det får vi göra och så får vi ta poängen. Sen får vi börja nästa år med något annat i så fall. Ja, men jag tror också att det, det är väldigt få lag i Allsvenskan just nu som, som inte vill ha bollen. Alltså de flesta lagen, även de dåliga lagen om man säger det, är i botten på tabellen vill ju ändå ha bollen och bedriva något slags eget spel. Liksom. Ja, jo, men det kan vi tycka vad vi vill om och det kan ju vara naivt och, och, och så. Liksom. Men, men fortfarande är det ju så att det kommer ju fortfarande vara så att när vi möter Sirius, när vi möter eh, liksom, de här lagen som är i botten på tabellen så vill de ändå ha, de vill ju ändå ha bollen och försöka bedriva ett eget spel. Eh, och där kommer Blåvitt kunna straffa dem på ett helt annat sätt nu. Med lite med självförtroendet som de har fått. Lite med att de har fått in lite andra spelare som kan ställa om. Som gör det här på ett jävla bra sätt nu. Eh, kvaliteten, precis som du säger Pontus, finns där på ett helt annat sätt i, i anfallsspelet. Eh, så att jag, jag håller med dig Biers. Varför ska vi ändra en vinna med den metod? Vi har ställt oss och väntat och kontra sönder lagen Och nu, det ska vi fortsätta göra. Bjärs, har du någon jävla aning om vad som händer med familjen familj om en vuxen går bort? Ja, den andra vuxna blir singel. <går> du är en idiot på riktigt. <går> Var vad tredje svensk familj måste lämna sitt hem om en av de vuxna går och dör. Ja, men livförsäkring behöver inte vara dyrt och i Iduns fall är det dessutom väldigt enkelt att teckna. Du kan göra det på telefonen, på bussen hem eller i ert fall då i era feta villor. Det tar endast tre minuter och man signerar enkelt med BankID. Om man är osäker på om du ens behöver en dag? Eller vilket blopp man ska teckna? Ja, men då har Idun guider som hjälper dig väldigt enkelt. Ja, och det är jävligt bra ju. Vet du vad det fina i den här kråksången är då? Nej. Nej. Då är det sån så här va? Första månadspremien går direkt till Blåvitts Så förutom att hjälpa dig själv och din familj så bidrar du även till att pojkarna och flickorna i den blåvita akademin får ännu bättre förutsättningar. Något som ligger oss och Idun liv varmt och hjärtat. Startelvan då, eh, lite snabbt. Att Selmani inte tog någon plats. Det var väl ingen... Det var väl någonting som vi var inne på innan kanske. Oskar klev ut till vänster. Vad hade vi med? Sebban petades till förmån för Khed. Något jag inte gillade på... Eller, kanske inte för Khed, men Kalén kom in och Sebban fick gå out i alla fall. Khed tycker jag är faktiskt är en bra match. Jag tycker att han är, är bäst på mitt. alltså Han har en frenesi då som jag kan gilla. I sådana här matcher, jag tycker att han gnuggar. Island har jag ju lite mer problem med just nu två matcher in. För att han känns lite som att han har pjäxorna på sig fortfarande. Men det är inte lätt att komma in så här snabbt som han har gjort heller. Nej och Jag, jag tycker våra tre innermittfältare hade en helt rätt approach i den här matchen också. Det var liksom när bollen kom in mot Samuel Gustafsson och mot Rygård, De var där direkt. De var hög liksom. Och det någonstans. Det var ju en sån match. Och då tycker jag de faktiskt anamma. Jag tycker inte de förlorar mittfältskampen och det är den man är rädd för innan matchen. Då liksom för man vet... Ja, ni själva pratade om som som är Allsvenskans bästa, bästa spelare i den positionen. Så här, men jag, så här, de var så jävla aggressiva, och fina och framåtlutade och hela den biten. Från ett givetvis lägre försvarsspel, men var den då Och vann mycket bollar inne. Rygaard snodde de bollen många gånger. Eh, på ett jävla bra sätt. Alla tre tycker jag. Så, så jag tycker faktiskt eh, som är en bättre match nu än mot Degerfors uh, borta här sist? Ja, men jag, jag tycker, jag tycker uh, det, som, han, det som, han som fastnar på näthinnan med Thorason, som gör att man tycker att han är lite tafflig med bollen, det är ju när han får bollen in i straffområdet, har ett friläge ja, och sen får den monstertouchen. på. Exakt så, men, men det är också det man kommer ihåg. För att allt annat han gör, Precis som med Kalen, gör de lite grann i det tysta. Alltså de, de gnuggar och springer och tacklar och vinner lite boll. De är inne med någon tå här, någon tå där. Kalén flyttar undan de här tre vantarna inne på, på Häckens mittfält. Romeo är ju den som är bäst på Häckens mittfält tycker jag. Och Det säger rätt mycket om hur man tog sig an både Samuel och Rygård. Sen är båda de två otroligt skickliga i enstaka... Liksom punktinsatser och de kan fortfarande straffa blåvet Men idag så gör de inte det, för de har inte riktigt dagen. och Det tycker jag att man kan lägga rätt mycket på det här gnuggandet i det tysta som både Kalén och islänningen gör. Sen är det såklart, som du säger och Bjers och även du Pontus, att det man kommer ihåg är ju friläget när han, när han får liksom pjäxtillslaget och inte får något avslut. och Det är klart att man ska, inte, man ska inte bara ha med sig den grejen, för han gör rätt mycket annat som är bra. Jag har själv haft på mig pjäxorna då och då. så 2-0-målet Var... har vi gått igenom. Hausners jävla vänsterslägga där på vieri ner. 3 3-0-målet då. Muckoli, min gubbe, återigen. Så jävla bra han har varit för sedan han har kommit in med sin. Han psykar ut Sadiq också. Totalt i den här matchen. Han är på honom och gnuggar honom från första minuten. Och Jag lovar, om inte han gör det så hänger Sadiq dit den här straffen. Han Ser ni när Sadiq tar hemlöpet? Det är det första hemlöpet han har gjort i år. Eh, I andra halvlek, när han jagar Muckole i 50 meter och får frispark mot sig i slutet. Vet du vad jag menar? men. Ja, så jävla gött. Då vet man, de har varit inne under skinnet på ja, kanske ligans bästa spelare. så att, Nej. Tre, att han får göra 3-0 målet gjorde mig riktigt jävla glad, även om det var rätt mycket tillfälligheter, eller? Ja, men 3-0 målet är ju ett sånt mål man får med sig när man har lite flyt. Eh, det är ett överlångt inlägg som snappas upp. Istället för att man nickar in den rätt så plockar, jag vet inte vem det är som plockar ner den. Det är Mackan som plockar ner den och sen slår in den i... Nej, det kan det ju inte ja, vara, för han, han är ju... Ja, det är Mackan, Nej, han är ju den... Han, nej, han nickar ner den, va? Eller nickar in den, snarare. Ja, men han gör väl lite det. Är det inte att han, inte att han plockar ner den och, och typ försöker slå in den och så blir det liksom en boll som går upp i luften. Eh, Oscar nickar den vidare in mot Abrahamsson. Santos går upp och tar duellen och så plötsligt så droppar den ner bara. Eh, ja, du hör ju själv, du sa ju det själv. Det är sådana mål man gör när man får lite flyt och nej, men den. Det är ju det. det. Det är två, tre, fyra situationer som helt plötsligt går blåvitsväg. väg. Eh, och, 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 det är så jävla svårt att sätta fingret på det när det blir så, men man, man, man gnuggar ju ihop till det till slut. Liksom, och det tycker jag ändå Blåvitt har gjort de här senaste veckorna nu. Så det var ju ja, men Otroligt skönt mål, och när, när han gör det målet, Mukolli, Mukkoli, Mucolli, eller vad man nu ska säga, det kanske jag lära oss vad han heter egentligen. Men eh, när han gör det målet så tänker jag mig bara, alltså, vad, vad fan är det som händer? Hur, hur, hur leder vi den här matchen med 3-0? Även om Blåvitt var bra så var det ju liksom ingen 3-0-match på det sättet. Nej, det ska man ju faktiskt ha med sig. Att det absolut inte var i första halvlek. tycker jag att, att Blåvitt straffar Häcken otroligt mycket hela tiden och gör en jättebra första halvlek. Eh, Sadikken missar straffen. Dalberg limmar den. Det är ju så jävla förnedrande och gött ju. Uh, och då, vi, man stod lite så här nu, får de 3-1 med sig in i halvtid då kan det bli svettigt i andra halvlek. Men när han räddar den, då känns det ju faktiskt nästan som att matchen är över, man kommer ut i andra halvlek och gör 4-0. Och det är Hadoken på häcken. Uh, får man väl ändå säga. Kommer du den Hadoken? Nej. Måste jag sitta och förklara för Ja, troligtvis ja. Har du aldrig spelat Street Fighter. Ja det har jag säkert gjort, men vad, vad, vad är du på väg <laughs> ja, ja, ja. liksom? Vi, vi, ja, ja. vi pratar, vi pratar Aj, om Dahlbergs straffskärning. Nej jag tänkte Haddoken, jag gillar ja. den. Det var länge sedan jag, länge sedan jag pratade haduk. jag får göra det med någon annan ja, kompis. <clears throat> Som hade ett liv när han var liten. <laughs> <laughs> Eller tv-spel då? Ja, <laughs> <clears throat> ah, precis lite så. <clears throat> 4-0 målet då, Mackan igen och nu ja, hyfsat förlösande. Han har varit här de senaste matcherna så att det är han som får göra det här idag igen det är ju, ja det är ju fantastiskt. Och det gör ju oss såklart jävligt glada och alla andra också såklart. Men det finns de som har varit hårdare mot honom, typ Tobbe. Det finns de som har varit lite halvårda ja. Och det finns de som har försvarat honom, du Så skönt för oss alla ändå att det är han som, som bär det här Framförallt skönt för honom, känner jag. Alltså också för att det är någonstans, han har ju fått, ja, där säger vi också hundra gånger, men han har fått slita, klubben har kastat fram i allt bajs, han har fått simma i, liksom, i motvind. Eh, allting. Och fått stå stå svars. Till... Men är det inte att vara lagkapten? Vi har ja. själv varit lagkapten. Är det inte det som A man... Abso alltså det absolut, som, men, men som inte blir... med den historien att han har en eh, skadad rygg och är 39 år gammal. Liksom. Inte där. Utan det Alltså... Nej, så i alla fall med allt som har varit så svin, för honom. Och, Väl värt. Och nu är han väl uppe i, är nu, sju mål. Han siktar ju mot skytteliga. Och då ska ni ha med också att allt gnäll som har varit och han har gjort sju mål i detta laget. Det är inte så illa pinkat. Nej, och sen så här. Alltså jag, jag har varit kritisk till Macken utifrån det som han har presterat. Och det är precis som du sa, Björk lite grann med Santos. Där att det är klart när han gör det bra så ska vi berömma honom. Och det ska vi absolut göra nu. För de här matcherna när blåvet har behövt han som mest så har han faktiskt steppat upp. Det blev en liten, en liten petning och man kan ju tycka att det var det som satte igång han. Att han blev lite förbannad kanske. Att så här får det fan inte vara. Och så klev han dit och nu har han gjort fyra mål på de tre senaste. Och det, det är klart att, som vi har pratat om hela tiden, att Blåvit behöver honom. Jag tror bara att man ska fortsätta. Mackan man och vi och ingen annan ska inte fundera så jävla mycket på varför det har blivit som det har blivit. Utan nu är det bara att ösa vidare. Låt han liksom få vila de här 30 minuterna, precis som de gjorde nu med honom. Så han får den här veckan kanske, kan göra något men, pass men, extra. Uh, uh. Jo, men kanske kan göra något pass extra denna veckan för att sen kunna spela ännu längre nästa vecka då. Ja, och sen, och sen så, för nu, jag vet inte, det här ert sullesnack ni hade också, vart, vart alltså, jag ser en sån fisrande efter det. bara, alltså, du vet det är helt sjukt. Det... Ja, men nu är det ju Vadå? Sulemani, Du blir ju Sälman ja, istället. Ja, alltså, ja, kämpa på killa kämpa på. Jo, jo, men ibland har man rätt, ibland har man fel. Jag tror fortfarande på Sulle. Sulle kommer urskjuta som en kanon här på, på hösten. Ett höstbarn. Jag har en sak till. Jag vill gärna återgå till det här med Mucolli också. Hans... Visst, han är ju jättefin offensiv, offensivt idag. Men jag tycker han, gör, han och Oskar, hur de plockar ner, som du var inne på, eh, Zadik, liksom Ligans bästa spelare. Kanske Allsvenskans på länge mest överlägsna spelare i vanliga fall. Hur de plockar ner honom tillsammans var... Det trodde jag inte. Och det var jävligt skönt att se. Och, hur de, och vilket jävla jobb mot Charlie lägger ner i defensiven också. Ja, det tycker jag nästan hela laget ja. alltså, Vi var inne på det med alltså Hela laget köper in på det här nu. Jo, liksom men att de är inne i är Mot vi Cholera måste göra forward. för att vinna matcher. Alltså, ja. Jo, jo, absolut, absolut. Men det känns som att alla har köpt köper läget nu liksom. alltså, så, så, Vi behöver göra det här för att vinna matchen, även vi är forwards. Liksom. Vi kan inte, vi är tvungna att, att hjälpa. Är, är, jag måste hjälpa Oskar, för att om inte jag gör det så löser inte han det själv. Och jag tycker att tillsammans gör de ett jävla jobb idag. Och som du säger, de plockar bort honom, och han är helt osynlig. Förutom då när straffen eller bredsidan i, i, i magen på Dahlberg som också gör en jävla bra match. Det får man också med sig. Han har tappat upp handlederna här nu och ser faktiskt riktigt bra ut. Eller vad säger jag ni? Tycker det, jag tycker det som du säger, det går över hela laget. Jag tycker alla hjälper varandra överallt. Är det någon som hamnar lite snett så kommer nästa gubbe och det sitter ihop, som vi pratar om, på ett helt annat sätt. Blir någon bortgjord så finns det någon som är där och täcker upp och räddar upp det, om man säger misstaget eller lilla snedsteget som blir. Och det tycker jag är jävligt uppmuntrande jämfört med hur det har sett ut många gånger tidigare under den här säsongen. Innan vi lämnar Mackan helt då. Att han blir utbytt Tobbe, du var inne på det att man vilar honom. Det var ett byte som jag och Bjärs svor över på läktaren. Jag förstod det faktiskt inte. Varför byter du ut en gubbe som har två plus ett och är, och är bäst på plan? Visst, jag fattar att du leder och allt det där, men det har de ju aldrig hållit på med innan att byta ut honom. Alltså, så tidigt! Vänta tio till i alla fall, en kvart innan när du ser att det är klart, då ta bort honom. Men den här matchen, det finns ju ingen match som är klar för blåvet i dagens läge känns det. Och kanske framförallt inte på tecken då. Nej, men jag, jag tror så här att hade inte, hade inte Selmani funnits att sätta in så tror jag inte de hade tagit ut Mackan heller. Nu tror jag att de tycker att de får in en liksom, spelare som att just i defensiven. För jag tror att det är defensiven de vi vill ha kvar Mackan. Just det här med att styra pressen och lite det här. Men det tror jag att man tänker att man har i Selmani och därför gör man det bytet. Och det var som jag sa, jag tror att de här 30 minuterna han får vila kan ge honom ett extra träningspass denna veckan kanske. Sätta honom i lite... Ännu bättre liksom, fysisk form inför nästa. Eh, och sen tror jag helt ärligt, man vågar inte riskera att han ska bli skadad här nu under, under hösten heller. Så jag tror att man plockar honom så fort man kan i de matcherna man känner att man, att man är klara. Liksom. Sen kan vi diskutera om man är klara eller inte. Jag var inte nöjd heller med att man tänkte att man var klar vid 4-0, för det kan gå fort. Men eh, så, så tror jag att man tänker det, i alla fall. Ja, ja, jag tror det var faktiskt var uteslutande så att de tänkte att eh, vi, vi ska ha igång en Selmani också. Han eh, ska ner något kilo i vikt och komma ännu mer i form och hela den här biten. Så jag tror egentligen enbart. Sen var jag ju också bara, vad fan, och kan jag inte byta ut Mackan än. Han, kan ju, han hinner ju göra ett till. Där. Han, alltså, han var ju skräck, skräckinjagande för Hammar och Hovlan där bak. Liksom. Så, ja, jag tyckte det var konstigt att det kom så. Pass tidigt, sen såhär nu med facit i hand och segern var faktiskt hemma vid 4-0 Så det var ju lugnt. Men det var, och då kan det vara rätt bra att få in Zulman och han får liksom jobba in sig ännu mer. Det som jag gillar med Blåvit just nu förutom då att <coughs> det här med att man jobbar jävligt hårt för varandra det på ett annat sätt än vad vi har sett tidigare kanske. Det är också att bredden man har i truppen nu. Den bänken vi har idag är ju faktiskt en riktigt bra bänk nu, kontra det lite som du är inne på Tobbe, att man kan kasta in Selmani och få liksom, att känna sig trygga med det. Förut kändes det som att nej, vi kastade in folk om de blev lite skadad och sådär, men inte mer än det. Nej, men det, det är ju ganska talande. Liksom. Det är ändå, vi har ändå sådana spelare som Linus Karlstrand och Johan Bångsbo som inte ens får en enda minut idag. Liksom. Och då sätter vi ändå in Sebban, eh, vi sätter in Abondans, Hussein får ett x antal få minuter på slutet. Eh, det är klart som fan att vi får in spelare nu som kan göra lite skillnad oavsett vilka det är. Och även de spelarna som inte får hoppa in finns ju en kvalitet i nu som, som faktiskt också... Liksom, vi har pratat om det förut, men nu är plötsligt så börjar de ju sparra varandra på träning också. För nu är ju helt plötsligt reservelvan mycket bättre än vad den har varit under tidigare delar av året. Och då får också A-laget jobba mycket, mycket hårdare på träning för att liksom, kunna göra de här grejerna som man vill. Bacon är inte bacon längre, utan pancetta. En <laughs> lite finare variant Och samma <laughs> skit. <laughs> börjar det bli. <laughs> Vem har vi? Mackan? Eh, alltså många är bra idag tycker jag. Många är, gör kanske sin eh, bästa match för året idag. Skulle jag säga. Men det är klart Mackans två mål. Eh, är, som jag var inne på i början. Första målet han gör där. Det är, Sånt får de inte se på andra allsvenska arenor. Det får de inte ens se på Bravida. Sådana mål liksom med forward, röra sig. Så ett bra inlägg av Santos, Tobias. Eh, och... Eh, nej, så jag... Tobias också. Fan, det säger bara morsan. Nu är du bra, på nej, riktigt. Nej. För, att, för att du ska <laughs> förstå att jag inte såg honom. Jag ser bara någon annan sak i honom än vad du gör. Men ett bra dropp. Jag hoppas. Det sa jag till dig bilen på vägen hem, Pontus. Jag hoppas att detta är någonting de har pratat om. För då är det ju liksom också... Ett, alltså ett systematiskt mål. Att ja ah, kommer du där, doppa in den på bort där mackan ska vara där, mackan ska lura skjortan av Pontus favorit favoritytterback i allsvenskan. Eh, och, och sätta dit den och så blir det. Och det, för mig är det ett, det, är ett, det är inte det snyggaste målet men det är ett toppmål. I, all, i allt få Från Santos fot till mackans nick. Ja, eh, jag tycker ju precis som eh, Pontus att Mukolli Mocholli, Muccoli. Kärt barn börjar få många namn. Men jag tycker ju han ihop med Mackan är de som gör skillnaden idag. Och eftersom du säger Mackan då, vilket jag också egentligen håller med om, så lyfter jag fram vår kära lille dansk-alban då. Och Säger att hans intåg med att hålla i bollen, springa med bollen. Jag tyckte, när han sprang med bollen som vi pratade om förut här när ni pratade om att Sadik jag efter Jag tycker att han får fan aldrig tag i den Och till slut så måste han dra ner den Och Sadik är kanske snabbast i allsvenskan. Och han får fan inte tag i han Utan han skyddar bollen, han springer med den. Han, han trippar längs linjen i 20-30 meter och drar på sig en frispark till slut. Och det är aj, jag, McCulley, jag otroligt svag för nu. Jag var lite tveksam i början, men Pontus fick över mig på rätt sida. Och Nu är han fan i mig riktigt, riktigt bra. Jag har ett otroligt öga att faktiskt. talang faktiskt. Eh, eh. <laughs> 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 ja, mm. det är, Pontus gnuggar på där med ÖIS 11 tog... och spelar tog... eget straffområde. <laughs> här, jag har faktiskt sagt till dem att det är, bara en, det är faktiskt sant. En enda gång jag kommer bli förbannad på er. Om ni slår en långboll. Jo, men sen torskar ni mot Mölnlycke och Öjersjö också. Ja, liksom, alltså, um. ja, men Bjärs. Björn trust the process. Nej, lägg av. <laughs> De är ute på en resa, Bjärs. Det säljer till kidsen. Det, det. <laughs> Ja ah, fy fan vad glad man är, det är så jävla längre. Tre raka vinster, man är bara, det är fan det är eufori. Alltså det är, eh, som tur är så ska man bli nervös om några dagar igen och möta möter Malmö. Men eh, ska fan passa på att njuta för en gångs skull. För det var, det var länge sedan man hade den här goa känslan. Jag skulle precis komma in där. Någonstans nu inför de här två matcherna då, så var det så här, men fan, kan, vi, kan vi få två poäng från de här matcherna så, så är det bra liksom. Nu har, nu har vi tre. Skön match mot Malmö. Malmö kan inte göra mål. De spelar jävligt, ja, inom situationssegmentet fin fotboll. Men sluta håll på med jinx. Det där finns ju inte alltså. Nej, det är ju fan religiöst. Ja, vad är det med det? Lägg av med det här nu. Och, nej, det finns med självförtroendet som är i laget och geisten jag ser hos dem också. Vi pratar om att laget sitter ihop och man täcker upp för varandra. Det kan hända grejer på Eleda, tror jag. Ja, och det, det som är det roliga nu är att från att ha liksom suttit inför matcher mot betydligt sämre lag och liksom så här, hur fan ska det här gå? Så kommer jag ju på mig själv efter matchen idag och bara, fan vi kan slå Malmö. Vi kan fan slå Malmö där nere. Det är inte omöjligt alltså. Och den, den känslan är ju, även om det inte blir så, så är det en jävligt skön känsla att ta med sig. Att Fan, nu har vi äntligen lite, liksom, lite grejer att tro på och hoppas på liksom, även inför sådana matcher. Kan vi montera ner ihop med Aberdeen, Häcken så kan vi fan montera ner Malmö också. Oj, med de visdomsorden kanske vi ska runda av här. Jag hoppas att grabbarna, hela laget går ut, sätter sig någonstans i stan, insuper liksom atmosfären lite. Det har blivit ett annat lugn i stan nu efter tre raka vinster och folk har börjat tro på det igen. Och grabbarna ska fan få sola sig lite i glansen. För de har väl inte sett solen lite, på hela li, det här ja, Jag är fan håret. till och med så jag hade velat se lite goda instagram-inlägg under veckan här nu när de här spelarna ska Det köper jag. Det har de är redan nu kommit ska såg jag? De det är nu det ska jag ut. Det så här, de ska fan få njuta gubbarna. Jag är så jävla glad för deras skull. Hundra katten, görs i samarbete med Idun, Liv, Tongen, AR, Vasoptik och Bergesson. Den produceras av Empag Media. Musiken har vi fått av Kristoffer Berg och grafiken fixas av Joakim Olsson. Följ oss på Instagram och X under @hkgpodcast Podcast och prenumerera gärna på podden i spelar för att aldrig missa senaste nytt. Ha det gött! Hej! Ciao! Hej <här> hej! <här>